tussen dan. Mensen willen nog even inlijn. Dat hoor ik je daar misschien. Mensen willen snel kon vinden. Ze maar allemaal vertellen me aan Pekka. Aan Pekka had hij voor zijn job op in Norra Finland, hij skulle bryta op myr. Langt fra folk, och han var ensam och alene i 3 månader. Men efter 3 månader så kom det sån tusa fra hovedlen med mat till Pekka. Det var inte bara mat Pekka hade savnat i 3 månader. Så då han kom upp, han hade blivit Anna. Så tog han tak i henne, bröt henne ner i myra och började klä av henne. Så uppdagade Anna Berit Anna att värt plagg han tog av, det hejv han så långt han kunde. Så Anna Berit Anna blev väldigt förfärd. Så hon säger, men Pekka, säger du, Pekka, varför hiver du mina kläder? Jo, sa Pekka, innan jag är färdig med dig så är dessa kläder nu omodern. Men Pekka var fortfarande 3 månader till där uppe i myren. Och efter 3 månader till så kom Anna Berit-Anna upp igen. Och Pekka var inte blivit genet. Så han tog tak i Anna Berit-Anna, bröt henne ner i myren, klädde av henne, klädde av sig själv och så hoppade han på. Så hållt han på en stund så sa han, Anna Berit-Anna, var är den nå? Är den i dig eller är den i myra? Nej, sa Anna Berit-Anna, den är i myra. Ja, men sa Pekka, du må ju ordna så den kommer i dig. Och Anna Berit-Anna, hon ordnat. Och Pekka satt igång igen så myrfocken stod. Så hållt han på en stund så sa han, Anna Berit-Anna, var är den nå? Är den i dig eller är den i myran? Nej, sa Anna Berit-Anna, nu är den i mig. Helvete, sa Pekka, putt den tillbaka i myran.